Kan du tänka dig att njuta av den här utsikten under din semester? Kanske sitta i toppstugan och lapa lite sol? Då är du som klippt och skuren för vintercamping. Vi har begett oss till Orsa Grönklitt för en helg fylld med aktiviteter och du är mycket välkommen att följa med. Orsa Grönklitt är en av Sveriges sydligaste skidanläggningar och läget på den 500 meter höga platån gör den samtidigt till en av de snösäkraste. Längst upp på toppen så tronar toppstugan som bjuder på en underbar utsikt. Och har du tur med vädret så kan du få bevittna fantastiska solnedgångar som får även den mest frusna själ att tina upp. Och stannar du kvar så har du chansen att njuta av en härlig fondue-afton. Ja, men kolla. Det har nämligen snöat hela natten så det är perfekt när vi ska iväg och se hur det ser ut i omgivningarna kring Orsa Grönklitt. Välkommen till Grönklitt och Kurbits och Villmark. Tack så mycket. Ska vi ut på lite skotersafari, enkelt och smidigt. Du är balansorgan nu så att du lär alltså balansera skoten med din kropp. Du ska vara mjuk i kroppen. Följa, läsa av skoterleden. Inledningsvis så snirklar sig skoterleden fram som en vindlande stig genom skogslandskapet. Det är tätt mellan träden och det gäller att hålla tungan rätt i mun. En jättemysig natur tycker jag själv i alla fall. Blandat, kuperat, skogåkning, myrar, vägar. Och sen har jag de här idylliska platserna som inte alla hittar till. Ja, nej, det är helt underbart jobb. Världens bästa kontor har man. Efter en timme är vi framme vid sjön Fisklöse och ur packboxarna så trollar Björn fram ingredienserna till dagens lunch. Fisket runt oss i närheten finns mycket tjärnar med blandat med fisk, röding, öring, abborre, gädda. Som vi har nu en eld här så kanske vi går ut och fiskar och försöker ta upp en röding eller två och så grillar vi det på öppen eld. Fixar vår egen mat. Så det finns jättemycket att hitta på om man vill. En dag är inget problem att slå ihjäl här uppe. Trots att sjön heter Fisklöse så ska det alltså finnas en chans att få napp här. Men den här gången så var det ingen som ville fastna på kroken. Men de kunde tänka sig att fastna på bild. Som gäst hos Grönklitt Camping så ställer man upp sitt ekipage i bästa sydvästläge vid Söderbacken. Här finns 60 grusade elplatser som har tillgång till servicebyggnad med toalett, dusch och kök. Dessutom så har du gångavstånd till rovdjurspark, matbutik och restaurang. Med tanke på närheten till Mora och Vasaloppet så är det inte så konstigt att längdåkning är väldigt populärt här. Och i spåren så möter du såväl motionärer som världselit. På anläggningen så finns ett längdcentrum där du kan boka en instruktör för att trimma tekniken oavsett vilken nivå du har. Och har man inte åkt på 25 år så kan man ju behöva en liten uppfräschning. Det finns ju tre steg egentligen i klassisk skidåkning kan man säga. Det ena är stakning, då man använder mycket överkropp, vilar ben. Du har stakning med frånskjut, där man använder både ben och överkropp. Sen diagonalt, då ska du verkligen fokusera på att använda benen. Det är ju jättehärlig motionssport, det är skönt att komma ut. Väldigt varierad träning där man använder stora delar av kroppen som är svårt att använda i någon form av annan motion. För här åker man mycket med benen, man använder mycket armar och mage. Det är pulshöjande man tar i och samt att det är väldigt skonsamt för kroppen. Många som har problem med att gå och springa och sådana saker klarar av att åka skidor på grund av att det inte är så stötigt. Har man rätt grejer, fina spår och sån här dag som vi har idag, då är det ganska härligt att åka skidor. 89 snökanoner och ett rejält lager med snö gör att man kan erbjuda tidig säsongstart i Orsa Grönklitt.
Totalt så finns här 8 mil längdspår, bara 9 kilometer är elbelysta. Något annat som gör Orsa Grönklitt unikt är den året runt öppna rovdjursparken som ligger i direkt anslutning till skidområdet. Kommer du på vintern så sover ofta björnarna, men under vårt besök så hade jag turen att möta en nyfiken och nyvaken björnkille som hade svårt att sova längre. Men här finns också mycket mer, till exempel möjligheten att möta maffiga isbjörnar och på nära håll se vilka enorma bjässar det handlar om. Högre upp på berget så är det amurtigrarna som regerar. Och de här randiga katterna har verkligen fått bästa platsen och tycks njuta av utsikten precis lika mycket som vi besökare. Självklart så finns här också djur som lever naturligt i dessa trakter, men som är svåra att få syn på, som till exempel lodjuret med sina långa ben och sin korta svans. Eller vargen som fortfarande är hotad men som kan stoltsera med cirka 350 vilda individer i Sverige. Pisterna i Grönklitt bjuder på 23 nedfarter, huvudsakligen röda och blå. De lite snällare backarna de hittar man på den södra och östra sluttningen. Och för många så är det här som de första plogsvängarna tas. Ja, vi måste tyvärr packa ihop och be oss tillbaka till Göteborg. Inte så att jag inte tycker om Göteborg, men... Ja, men ni förstår vad jag menar. Det blir inte bättre än så här. Jag hoppas att ni har fått lite inspiration inför er nästa campingresa. Och så ses vi antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Skoterturen arrangerades utav Kurbits och Vildmark. Rovdjuren kan du möta i Orsa Björnpark. Och under vår vistelse bodde vi på Orsa Grönklitt.